lite som du nämnde tidigare, så är det är ju ganska tufft när det är en så liten bur. Mm. Här ser ut som Allstars. Ja, det är i alla fall Allstars folk i hörnan. Ja. Med Mohammad Baba Devan till exempel. Ja. Alexander Nordenmark! Har vi Alexander Nordenmark från Stockholm Shoot. Många hemmafighters här idag. Mm. Alexander Nordenmark in i buren. Han ser ut att vara lite längre. Han ska vara 1,90 lång. Och hans motståndare är 1,80. Så det är ändå en 10 cm skillnad här. Det är inte säkert att det påverkar reachen å andra sidan. Så är det. Alla är byggda olika. Mm. Nordenmark inleder med hårda sparkar och slag. Oj, oj, oj. Hårda tekniker från bägge killar här. Verkligen. En liten hoppspark från Kratzavalli där innan. Oj, jättefin hookkick. Främre hookkick. Det är inte ofta man ser den. Nej, särskilt inte av de här stora grabbarna. Så det kommer lite ljud här. Han bryter ner honom. Jättefint gör Kratzavalli. Hamnar direkt i mount. Ja, han lyckas ta en riktigt bra position där. Nordenmark har ändå en hand underhook som man kanske kommer använda för att försöka ta sig ut. Mm. Det är lite handstrid som pågår just nu. Mm. Han kopplat ihop. Ja. Kratzavalli vill ju försöka jobba in så att han får dubbla underhooks i det här läget. Mm. Om han är intresserad av att jobba på en submission. Ja, han hoppar av här för att fiska lite grann från crossbody sidkontroll istället. För att se om han har bättre lycka där. Nordenmark är lite inaktiv i botten kan jag tycka. Han borde... Oj, akta fingrarna och ögonen där. Kratzavalli håller på att försöka isolera Americana, och Kimura ligger som ett litet kluster här på. Ja, domaren säger till här om fingrarna och ögonen. Det var en underlig grej. Han slår i mattan. Man ska vara försiktig med såna saker. Man kan bli faulad om man uppför sig märkligt. Och det har vi ju sett några gånger på de här galorna. Det kan bli... Det krävs ju en väldigt hög grad av sportslighet från en tävlande. Ja. Kratzavalli pressar in mot muren, får in ett slag i kroppen och följer upp med nedtagning. Nordenmark försökte få iväg tekniken när han stod lite illa mot burväggen där. Jag tror att det var det som bitvis gjorde att han ryttade. Han tappade lite sin balans där. Mm. Nu är vi tillbaka i side control med 30 sekunder kvar av ronden. Jag hade velat se dem lite mer stående. Det har varit kul att se lite mer tryck. Det är naturligtvis så att Kratzavalli inte släpper upp honom frivilligt här, men... 15-2. Behöver lite mer. Ja, men som du sa, Nordenmark skulle behöva jobba lite mer aktivt med brygga och Det han tillåter de här bottenpositionerna lite för mycket utan att han riktigt har någonting att hota med där. Mm. Intensiv första rond. Ja. Fördel till Kratzavalli där. Mm. Och grym hookkick, som sagt. Ja, verkligen. Framförallt coolt när det är tunga tyngdeviktklassen när det kommer den där typen av akrobatiska sparkar. Mm. Alltid lite oväntat. Mm.
Ja, Nordmark måste definitivt hålla sig undan clinchen nu. Eller se till att hamna i topp. För att eftersom man inte kommer ut ur botten så är det en otroligt viktig del. Exakt. Nordmark behöver ju verkligen dominera den här ronden för att ha en chans att vinna matchen. Båda inleder med varsin kraftfull spark. Otroligt hårt tempo från, ja, från Kratzavili här. Det kom en liten hook-kick igen. Ska inte hålla på att svara med sånt om man inte är expert. Det är nästan lite taekwondo stil från Kratzavili här med de här hoppsparkarna. Kommer single leg dump. Vänder om till en liten trip. Ja, det är som du säger, otroligt hårt tempo från Kratzavili. Nordmark har ändå, han hade butterfly guard ett litet tag där. Kanske kan försöka återta. Mm. Ja, han sitter jobbigt till där. Mm. Kratzavili har tagit den bra. Börjat jobba in en underhook på honom där också. Ja, han fick tillbaks full guard. Mm. Mm. Han måste nästan börja hota med submission. Absolut. Om man inte lyckas svepa honom och ta topposition. Mm. Kratzavili släpper upp Nordmark. Nu är det du som tar ner! Nu kommer han tog sparkar igen alldeles strax, tror jag. Lite mer samlad ändå. Hopp. Nordmark skickar iväg en främre spark som blir fångad där. Och nu är de tillbaka ner på marken och Kratzavili har tagit full mount. Ja, det här är definitivt inte en fördelaktig position för Nordmark. Du måste vara offensiv nu. Kratzavili håller på att fiska igen på Kimuran. Trycker ner huvudet, funderar på att kliva över. Är det så att Nordmark försvarar sin egen hand? Ja, han ligger i lazy boy kallas det här. Han är uppknuten bägge armarna, eller hade alldeles nyss. Så att, just det. Svårt att röra sig när man ligger som en crucifix position. Just det. Kratzavili försöker gå till full mount men kliver tillbaka. Nu kommer han gå på Komura, missade den. Nordmark kände igen den. Nu har Nordmark ändå höften lite mer fri. Han borde kunna jobba med att komma ut här. 20 sekunder, lite drygt. Vi får se om det är. Nordmark har ju bara submission chans nu. Ja. 10 sekunder, nu måste han gå på någon Hail Mary-grej. Nu får det funka. Kratzavili går ändå mot den starkare. Han kliver av där. Oj, jävlar! Det där var olyckligt. Ja. Precis när klockan ringde så hade Nordmark hunnit skicka iväg en snurrspark. Det såg ut som Kratzavili tog det, tog det bra. Tog det med hakan, men ja, han, nej, verkar, men han okay. Verkar vara lugn inför den. Det var en väldigt dominant match av Kratzavili. Den kan bara gå åt ett håll. Ja, definitivt. Det här vi pratade om tidigare, att kunna visa upp sig i alla distanser, det gjorde han verkligen. I den fria distansen, alltså slagspark, clinchen, han hade nedtagningarna, han hade markkontrollen. Mm. Absolut. Väldigt stark uppvisning. Och det var alltså dagens sista klass B-match. Ja. Vilket betyder att vi nu kommer komma in på klass A-matcherna. Där det är...